Ja, för stadsen här. Vi hade 36 och såna här shotmaps. Var för att det var kul. Men sen kanske det är mest alla bara. Kan spara sådana sekvenser själv också. Och hade jag gjort den här säsongen hade jag kunnat gjort liksom Wimmers bästa sekvenser till det. Kanske tänkte jag skulle dra över. Ja, han har långt fot. Jag såg inte ens möjlighet. Mycket bra Sandra. Victor! Jobb, jobba, jobba, jobba! Jobba Sandra! Det här kommer fram. Fisk på, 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 fisk
tur att en liten kom. De är inte vana heller, det är klart att de är trötta. Varför söker han upp sin... Men han borde ligga här framme istället. Stoppa... Ja, det har varit riktigt. Den här wingbacks. Men väldigt... Men, så här. Ja, han lämnar honom helt och hållet. Det är mittbackens ansvar. Om bollen är där borta. Nej, men om bollen är långt där borta. Varför ska Sandro vara här för? Han kan vara aktiv i ett offensivt pressspel. Om bollen skulle hamna här, det är mittbacken eller? Bra, han söker sig in i mitten där. Sandro ska ha koll på åtta. Den här bollen på den sidan. Den här bollen är här. Det är duktiga verkligen. Det är ju verkligen folk. Nu där måste man ha koll på. Men inte sjukt. Där ja! Bra boll! Bra spelat! Mycket bra boll! Härligt! De hittar en bra plats där uppe i solen. Bra Mika! Hitta mot dig! Yeah.
Lägg den. Lägg den. Följ med, följ med. Men det måste, en sån här måste ju ha varit till typen. Ja, jag undrar. Tack, tack. Det kanske, nu sitter du där. Kom igen!
vill inte lägga oss till det här. Det är inte det sista. Åh, bra! Vänt! Åh! Det är Ernst som är där. Det är jämnt. Jättebra. Jag Max. Jättebra Max. Ja, bakom. Yeah.